Jag heter Georgia. I den här videon kommer vi att lära oss hur man installerar IBO Player Pro på din Samsung Smart TV. Det är superenkelt, så följ med steg för steg. Och om du har några frågor eller förslag, lämna dem gärna i kommentarerna nedan. Jag hjälper gärna till. Först, slå på din TV och tryck på hemknappen i mitten av din fjärrkontroll. På hemsidan, navigera till appar. I det övre högra hörnet ser du en sökfält. Klicka på det. Skriv IB Player Pro och du kommer att se applikationen dyka upp. Klicka på OK för att öppna appens detaljer. Klicka sedan på installera. När appen är installerad, klicka öppna. När du öppnar appen kommer din MAC-adress och enhetsnyckel att visas på skärmen. Se till att skriva ner dem. Du kommer att behöva dem för att aktivera appen och lägga till din spellista. Viktiga anteckningar. Tänk på att IBO Player Pro inte erbjuder en spellista, så du måste lägga till den själv. Om du inte har en, kolla in länkarna i beskrivningen eller den första kommentaren för de bästa spellistautgivarna samt en guide om hur du aktiverar den. Appen är gratis de första 7 dagarna, men efter det måste du aktivera den eftersom det är en betalapp. Oroa dig inte. Jag har också inkluderat länkar till de bästa IBO Player livstidsplanutgivarna i beskrivningen eller den första kommentaren. Och det är allt! Din Samsung TV är nu inställd med IBO Player Pro. Tack för att du tittade! Om den här guiden var till hjälp, glöm inte att gilla den här videon, prenumerera för fler handledningar och lämna en kommentar om du har några frågor. Vi ses i nästa video.